det är bra. Det är perfekt, ja. Jag har aldrig varit så trygg på cykeln. Aldrig! Det är inte så vanskeligt. Nej, det är inte det. Det är kul bomba. Det är slutten, det är lite vanskeligt för att inte kan det. I helvete, jeg bare roper! Ja, ja. Det er jo i første år, det er nesten bare hyggelig fyller. Det var lurer som er riktig. Hei, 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 hei. Ganske fucking jævlig glas. Jeg er svettig, jeg. Er du svettig? Jeg er så god. Jeg er sånn person-tro, det er første reiser jeg. Oi, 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 o